Hej. Jag tänkte spela en orepolska. Och jag har nyligen spelat in en orepolska. Och de här två, de brukar kallas för systerpolskor. Det finns alltså låtar som är så snarlika varann som man kallar dem för systerpolskor. Det finns någon enstaka broderpolska och det finns där man numrerar då. Idrekottis nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5. Jag har kuriosa. Det var en elev till mig som komponerade Idrekottis nummer 5 i någon slags tävling som Spelmansförbundet hade för många herrans år sedan. Men, ja, Eklunda, polskorna, 1 och 2 och 3 och så. Men de här två, jag misstänker att en gång i tiden så var det här en låt. Och sen spelades den av någon duktig spelman här och någon annan duktig spelman här. Och så helt plötsligt så var det två låtar. Det är min teori. Det är ingen som vet. Men ja, jag är ju lite knäpp. Så jag gjorde ju så då för kanske ett år sedan att jag provade att blanda de här låtarna. Så jag spelade två takter från den ena och två takter från den andra. Två takter från den ena och två takter från den andra. Med resultat att jag till slut inte kunde spela varken den ena eller den andra låten. Så gör inte det. Ja, den andra systerpolskan från Ore, G-moll, lika som den första, och den går ungefär så här. Så början på den första kanske. Alltså den som jag spelade förra veckan. Nu tar vi om det här. Woo!
så sakta utan drillar, bara meloditoner. Inte säker på att reprisen blev rätt. Det är svårt att spela sakta. Men vi tar en gitarr. Thank you.
Ja, men någonting åt det hållet. Det här är ju låtar som man kan spela på hur många sätt som helst. Nu drillar jag onödigt mycket kanske. Inspirerad av Paul Olle, skulle jag tro. Ja. Men vi ses när vi råkas.